Okej, hej allesammans. Dags för en film om det här med kön och könsbundet arv. Och det är framförallt könsbundet arv som några av er tycker är komplicerat. Så därför gör vi en liten film om det. Och vi ska också titta igen på den här laborationen med kulor. Som gör det lättare att förstå vad det är som är könsbundet arv. Och där man också kan undersöka att teorin verkligen stämmer med verkligheten. Så den ska vi titta på också. Men vi börjar med att kika på våra kromosomer. Och vi har ju 23 par. Den här bilden visar en man. Han har 23 par kromosomer. Och det är homologa kromosomer. Alltså kromosompar så här. 1, 2, 3 och så vidare. Tills vi kommer till det sista, nummer 23. Och de är inte lika som ni ser. Det är könskromosomerna där X har fler gener i en större kromosom än Y. Och män har då en X och en Y. Till skillnad från kvinnor som också har homologa kromosomer hela vägen här. 23 eller 22 par tills vi kommer till könskromosomen som jag har längst ner i bild här. Och det är två stycken X-kromosomer. Och de här kromosomerna, de talar ju inte bara om könet, utan det finns ju massa olika gener liggande här. Olika anlag för olika egenskaper. Till exempel ska vi titta på det här med färgseendet. Det sitter i X-kromosomen, men det finns inget i Y-kromosomen. Och hur blir det då olika kön? Ja, vi har en äggcell här. Äggcellen är en könscell och alla könsceller har en halv uppsättning kromosomer. Så de har inte dubbla par utan de har bara 23. Och nummer 23 i äggcellens fall är X-kromosomen. Spermierna däremot, de har också bara 23. Men de kan ha antingen en X-kromosom eller bära en Y-kromosom. Och det är ungefär fördelat 50-50. Vilket vi också ska göra på labben. Ja, ibland får jag frågan om man kan ha fler eller färre könskromosomer och det kan man. Vi har ju tidigare läst om mutationer i kromosomerna, till exempel Down syndrom, där man har en extra kromosom. Här ska vi titta på tre fall. Det första är Turners syndrom, den här flickan här har Turners syndrom. Och det betyder att hon bara har en X-kromosom. Nollan här står för att hon saknar den andra i sina vanliga celler. Och det leder till bland annat att man utebliven pubertetssterilitet. Man kan få förändrad kroppsform och sånt, men mentalt fungerar det som vanligt. Dock är det enda kända möjligheten att man överlever med bara en könskromosom. Det går till exempel inte att överleva med bara en Y-kromosom. Och det förstår man ju, för den har ju färre gener dessutom. Vi tittar vidare på ett annat exempel då, där en kvinna faktiskt har fått en Y-kromosom extra, men inte en hel Y-kromosom, utan en inkomplett delar av en Y-kromosom. Det är också ett symptom och jag har inte med det på bild här. Sen har vi ett där man har fått en extra, då är det en man som har två X och en Y och det heter Kleinfelter. Man kan se det bland annat på att de har överdrivet långa ärmar, kvinnliga drag liksom, bröst och liknande. Och de är också sterila. Så att, ja. Men man kan överleva som sagt med fler eller färre kromosomer. Här ska jag demonstrera en laboration som man kan göra för att undersöka det här med kön. Och hur fördelningen är mellan killar och tjejer. Det är en statistisk labb som man gör med hjälp av kulor. Olika kulor, barn, och så ser man vilket kön de får. Och man behöver två speciella burkar för det. Den ena burken kommer från mamman, det är äggcellerna. Och de har alltid en X-kromosom. De har hälften av alla kromosomer, alltså som människa 23. Varav nummer 23 är X-kromosom och den symboliseras här av gul kula. Så jag har lagt 50 gula kulor i den här burken. Det är bara gula kulor i kvinnans burk. Och
Befruktning går ju till så att en äggcell möter en spermie. Här har vi spermierna. Då har jag alltså en annan burk eftersom det är mannen. Och mannen bidrar med hälften gula kulor, alltså X-kromosomer. Det är spermier som bär på X-kromosomen. Och den andra hälften är bruna kulor. Och bruna kulor i det här fallet symboliserar Y-kromosomen. Och det är lika mycket av varje. Och så fungerar det som så här. Att man skakar de här burkarna. Och vänder dem upp och ner. Så att 10 kulor rasslar ut. Ska vi få in det i bild där. Sådär. Och så läser man av. När nu en spermie möter ett ägg så blir det en zygot, en befruktad äggcell. Och i det här fallet så är det en Y-spermie som möter ett X-ägg. Ägget har alltid X och då blir det YX, eller man säger XY, en kille. Så längst ner här har vi första killen. Andra barnet blir också en kille eftersom det är en Y-spermie, möter ett X-ägg. Och tredje barnet en kille. Sen blir det tjej, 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 kille, tjej, kille och kille. Så egentligen så räcker det att titta på spermierna. Är det en Y-spermie så blir det en kille. Är det en X-spermie så blir det en tjej. Eftersom äggen alltid är X. Men det finns en poäng med att du har båda två. För man måste förstå att man måste ha både ägg och spermie. För att befruktningen ska äga rum. Och då gör man minst 10 sådana här vändningar. 100 barn. Och så tittar man hur många pojkar det blir totalt. Och hur många flickor. I det här fallet har jag alltså lite mer pojkar. Det är 6 pojkar. Och 4 flickor. Men om jag gör 10 nya barn så här. Och tittar igen så ser vi den här gången. Så blev det ett överskott på flickor, va? Det blev 3 pojkar och resten flickor. 7 flickor då. Och ju fler sådana här vändningar du gör. Gör du 1000 vändningar så kan jag lova dig att det kommer bli ungefär 50-50. Som är det förhållandet. Vi ska ju titta på det genom att rita ett korsningsschema också. Om ni gör det här försöket med kulor så kommer ni, ju fler försök ni gör, ju närmare 50-50 kommer det komma. Och det kan man se ett sånt här korsningsschema. Där vi har könscellerna från den ena, i det här fallet mannen här uppe. Och könscellerna från honan då, eller mamman här. Och i den här rutan får vi 4 barn. Och då visar det här sannolikheten för olika barn. Det är ju som sagt en könskromosom i varje äggcell. Så det här ägget då kommer förena sig med en spermie som bär en X. Och då blir det en befruktad äggcell. En zygot som vi ser här som har dubbel uppsättning. Och nu börjar den här dela sig och det blir en tjej så småningom. XX. Här är ett annat ägg som också bara har X då. Äggen har alltid X. Som möter spermien X och vi får en tjej. Det är det som är rödmarkerat här. Om dock en Y-spermie möter ett XX så får vi XY. Det är en pojke och det sker i det här fallet också. Och då ser ni i det här korsningsschemat att det är 50% chans att det blir tjej. Och 50% chans att det blir kille. Ja, då är vi klara med kön så ska vi titta på det här med könsbundet arv. För det är ju det som är lite knepigt då. Och vi börjar faktiskt laborationen och det här med färgseende ska vi titta på i laborationen. Så här har jag en X-kromosom. Och i labben så kommer jag använda en gul kula. Det är en frisk X-kromosom och den bär anlaget för färgseende här. Det saknas helt i Y-kromosomen. Det finns inget anlag för färgseende. Och det betyder ju inte att pojkar inte ser färg. För de har ju alltid en X. En kille har ju X och Y i sina vanliga celler. Men det betyder att den här inte heller kan bära med sig något defekt anlag. Och att den saknar ett anlag. Det defekta anlaget har jag markerat med orangea kulor här. Och då är det att man inte ser färg i det här fallet. Det är ett recessivt anlag. Så för att det ska bli så att man inte ser färg så måste man antingen ha dubbel uppsättning om man är tjej. Eller att en kille får den här X-kromosomen. För han har inget motsvarande anlag i Y.
och kommer då inte att kunna se färg. Nästa steg blir att titta på det här med könsbundet arv. Och könsbundet är det så fort det är anlag som finns i könskromosomer. Och det är ju könskromosomer vi har här. Vi har X från kvinnan och X och Y-spermier från mannen. Och det beror också på vad det är för könsbunden sjukdom som vi ska titta på i det här fallet. Och vi ska titta på en defekt som heter färgblindhet. Och färgseende, genen för färgseende, den finns bara i X-kromosomen, de gula kulorna. Så den finns bara där. Betyder det då att killar inte ser färg? Nej, så enkelt är det inte. För att en kille har ju ett X och ett Y. Så här ser ju killens befruktade zygot ut. Alltså en X, X-cellen, och sen en Y-spermie som blir XY. Så färgseendet sitter ju i den där X-et. Men tjejerna har det lite bättre i det här fallet. För de har 2X. En X från ägget och en X från spermien. Och det betyder att de har färgseende på två ställen. Och det här kommer få effekt. Det här anlaget är recessivt. Och vi ser det genom att helt enkelt byta ut kulor. Gula kulor, 5 stycken tar vi. Det är bara några procent av 50 då. Det blir ganska många procent här, men ändå. 5 kulor. 5 ägg. Jag byter ut dem mot 5 orangea. Här har mina 5 orangea. Okej. De orangea kulorna betyder då defekt färgseende. Likaså kan ju ske hos mannens spermier, de som har X. Så jag tar ut 5 X. Spermier. 2, 3, 4, 5. Och ersätter dem med lika många defekta X. Så orange är alltid en X-kromosom, för det är där färgseendet sitter. Så i bruna kulor finns inget färgseende, därför tar jag inte ut några bruna kulor. Så. Och sen så skakar vi burkarna. Och så ska jag visa hur man läser av det. Och syftet med det här försöket är att se om det blir en skillnad mellan killar och tjejer vad gäller färgseende. Och det kommer det att bli. Jag skakar den här och så rasslar vi ner. Så det första skaket så händer inte så himla mycket, va? Alla de här är färgseende, för vi har inga orangea kulor. Och alla som har bruna kulor är killar, så i det här fallet är det 3-7 killar och 3 tjejer. Vi gör om. Nu dampte ner de första orangea här, så vi ska tolka det. Längst ner har vi en färgseende kille, för att han har ett friskt Y och ett friskt ägg. Sen har vi en färgseende flicka, 2X. Sen har vi, det där är alltså ett X, den orangea där. En defekt X-kromosom möter ett friskt ägg. Så det här är en tjej. Hon är färgseende, för att det här är ett recessivt anlag, vilket betyder att det friska anlaget är dominant och kommer styra. Men hon bär anlag för sjukdomen. Så hon är färgseende men bär anlag. Sen har vi en färgseende kille. Igen en flicka som har ett anlag för färgblindhet men ser färg. Sen har vi ett gäng färgseende killar. Och sen är det en flicka som bär ett anlag. Jag skakar igen. Annat förhållande. Nej, det är samma där. Den som har defekt färgseende är, vänta, ska jag se, 1, 2, 3, 4, det är tjejen. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nu händer något längst ner. Det här, oj, är en kille. Det är en Y-kromosom. Och ett defekt ägg. Den här killen inte bara bär anlaget, utan den här killen kommer bli färgblind. För det finns inget anlag
som täcker upp för färgseende. Så det här är en färgblind kille, färgblind man. Och det är mycket lättare faktiskt att få, om vi skakar de här burkarna 100 gånger, så kommer vi märka att det är lättare att bara få en orange kula och bli färgblind. För när en tjej fick det, en orange kula, så bar de bara anlaget eftersom de hade en backup i form av det friska anlaget. Vi ska se om vi lyckas. Om vi kan få en färgblind flicka. Nej, här har vi igen en färgblind pojke, va? Färgblind, en flicka som bär anlaget. För att det ska bli en färgblind tjej så kan jag bara vända de här burkarna ganska många gånger. Eller så fuskar vi lite så byter ut. Nej, nu fick jag faktiskt en färgblind tjej. Titta. Mm. Titta nu på den här kombinationen. Längst ner har vi tjej ser färg. Tjej ser färg men bär anlag för färgblindhet. Tjej ser färg, kille ser färg. Sen kommer det orange, orange kula. Det betyder att X-spermien bär anlaget för färgblindhet och X-kromosomen i äggcellen bär också anlaget. Två recessiva anlag. Så det här kommer bli en kvinna som har ett defekt färgseende. Och på så sätt kan man testa och träna på och öva och förstå hur det här fungerar och räkna på det. Man kan också byta ut förhållandet, lägga in mer orangea kulor om man vill öka den mängden. Men poängen med den här labben är att man kommer se, när man gör flera sådana här vändningar, att det är lättare för en kille att bli färgblind eftersom det räcker att en kula är orange. Y-kromosomen bär inte anlaget. Medan en flicka då kommer kunna vara bärare av anlaget men inte färgblind. För att hon ska bli färgblind så måste hon få två defekta anlag. Så det är syftet med den här labben. Så det kommer se ut så här. Det här är de här möjligheterna som jag gick igenom i labben med kulorna. Och om vi tittar överst då så har vi först en färgblind man. Han har sin Y-kromosom men den saknar genen för färgseende. Så han blir färgblind bara han får en defekt X-kromosom. För att en kvinna ska bli färgblind så behövs det dubbel. X-et från mamman ska då ha den här defekten och spermien. Och det är ju svårare att båda två ska ha det här anlaget i könscellerna för att en flicka ska bli färgblind. Däremot, om ni gör labben ordentligt så märker ni att det är ganska vanligt att kvinnor är bärare av defekta X-anlag från ägget i det här fallet. Men när pappan bidrar med en fungerande X-kromosom så ser den här kvinnan färg fast hon bär anlaget. Nästa exempel är en färgseende kvinna som inte bär några anlag för defekt färgseende, och i det sista exemplet när det är XY så är det en färgseende man. Okej, hur går det här till då? Vad är det som sker här? Ja, det här är könsbundet arv för att det sker i könskromosomerna. Och vi ska i det här exemplet som vi hade titta på recessivt anlag, så vikande i X-kromosomen. Och vi har två fall här. I det översta fallet här så har vi en man och en kvinna. Mannen är frisk, så allt som är ljusblått här är friskt. Kvinnan är också frisk, men hon bär anlaget. Och det enda möjligheten att vara bärare det är om anlaget är recessivt. Så det ligger dolt i hennes gener, hon bär anlaget för till exempel färgblindhet eller blödarsjuka. Och det ser vi här då, hon har ju dubbel uppsättning. XX, den ena är frisk och den andra är defekt. De två får nu barn, fyra barn. Och i det här barnet blir en pojke. Han får en Y från pappa. Y alltid om det ska bli kille. Och det går bara från pappan. Och han får den friska X-kromosomen från mamman. Så den här pojken blir färgseende. Inga problem. Nästa får ett X från pappan. Det är det friska här. X. Och det defekta. Det dolda anlaget från mamman. Den här flickan ser färg men hon bär anlaget. Det är därför hon är ljusblå i bilden. Om hon istället skulle vara en pojke, vilket sker här, då får hon det defekta anlaget
från sin mamma. Pappan bidrar med Y-kromosomen och den har ju inga anlag, så den här pojken kommer bli färgblind. Så här ser vi skillnaden då, att det är lättare för en kille i vårt labbexempel då, att det räcker att man får en orange kula, den där, så blir han färgblind. Medan en tjej har då backup, som mina elever säger, en extra fungerande X-kromosom. Men man behöver inte bli färgblind som tjej. Man kan ju faktiskt få det friska anlaget från sin mamma, som den här flickan har fått, och det friska exet från pappa. Men det är vanligare att pojkar blir färgblinda när det är recessiva anlag i X-kromosomen. I det andra exemplet som är här bredvid, då är det istället pappan som bär det defekta anlaget i X-kromosomen. Och då kommer det förändras lite grann. Till att börja med så kommer inga av pojkarna att få den här defekten, eftersom Y är det som kommer från pappan när det blir pojke. Och mamman är ju helt frisk, så hon bidrar bara med friska X. Vilket tyder att ingen av pojkarna kommer få det. Istället blir det då tjejerna som inte får sjukdomen men bär anlag för den. Och det kommer från pappan. De får alla sina X från pappan. Eller ja, de får ett X från pappan och den får ett X från pappan. Och så får den ett friskt X från mamman och ett friskt X från mamman. Vilket leder till att de ser färg, båda de här tjejerna. Men de har det defekta anlaget från pappan. Låt oss titta på ett annat exempel när det istället är ett dominant anlag i X-kromosomen. Rett syndrom och fragilt X-syndrom är exempel på sådana sjukdomar. Och i det här fallet är det mamman som har den. Den ligger i X i det första fallet. Och vad kommer det leda till? Ja, det är ju en dominant. Så fort det kommer ett X från mamman så blir man sjuk. Och det, pojke kan ju också få ett sjukt från mamman X, för han får ett Y från pappan och det finns inget där. Och även om det hade funnits ett, som flickan här får ett, så spelar det ingen roll, för det är dominant. Så hälften av fallen här kommer få sjukdomen eftersom det är dominant från mamman. Medan andra halvan får friska X från mamman och de får inte sjukdomen. Så det är väl ett av de få fallen som det är svårt sen att titta i ett sånt här ärftlighetsscheman, där man brukar se könsbundet arv, att det oftast är ett kön som får det. I det här fallet är det inte så. Det är lika vanligt hos båda könen om mamman har det och det är dominant anlag. Till skillnad från om pappan är bärare, som i det här fallet, pappan har det defekta anlaget på X och han har då sjukdomen för det är dominant och det finns inte heller något liknande i Y. Mamman bär inte sjukdomen. Det som händer då är att alla döttrar kommer få sjukdomen. För pappa bidrar ju med X till sina döttrar. Och varje X han bidrar med har sjukdomen. Och eftersom det är dominant så spelar det ingen roll att mamman bidrar med friska X. Det dominanta tar över. Sönerna däremot kommer ju få friskt Y från pappa. För det finns inga anlag för den här sjukdomen i Y. Och eftersom mamman är helt frisk så är det X från mamman. Så inga pojkar får sjukdomen. Det sista fallet jag ska ta upp, och det är inte så vanligt, det är i Y-kromosomen. Det kan ju också vara könsbundet arv, Y-kromosomen. Oftast, den har ju färre gener, så det är inte så många olika sjukdomar, utan det handlar mest om mannens fertilitet. Till exempel i mikrodeletionssyndrom. Och det är ju alltid pojkar som drabbas. Varför är det så? Jo, om det sitter i könskromosomen Y så kan ju inte tjejer få det. Eftersom tjejerna får X från pappa och X från mamma, XX. Och då får de inte, oavsett om det är dominant eller inte. Så i det här fallet slår det hårt mot just killarna. Alla killar får det, oavsett om mamman är frisk eller sjuk, för det är dominant och det sitter i Y. Ja, det var allt jag ville säga med den här videon. Hoppas att ni tyckte om den. Vill ni läsa mer om det här med kön och könsbundet arv och ärftlighetslära, genetik, Mendels ärftlighetslära, så finns det mer i boken Biologi 9 i Apple Books. Tack för att du tittade.